Jag har sån jävla dålig känsla av det här alltså. Tre stycken trekanter med bara killar. Yes, we are now in Jula, Sweden. Fan har ja, men hur fan ska jag få upp han? All right, boys and girls. Very welcome to new vlog, new day. This is your captain speaking. Welcome to new vlog and new opportunities. Don't make sure to subscribe if you don't do it. Because if you don't do it, do it. Idag, jag har försökt vlogga flera dagar idag. Ni har ju märkt att jag inte har lagt ut någon video. Det är mycket som går i mitt huvud just nu. Jag vill bara liksom, fan, jag kommer göra content år 2020. Det här är fan mitt år alltså, jag säger det till er. I alla fall de här, som sagt, förlåt om jag inte har lagt ut på några dagar. Jag vill ju helst försöka lägga ut varannan dag. Men det blir lite svårt ibland, jag har varit jävligt trött nu på senaste. Ja, det har varit så jävla mycket. Skitsamma, idag de här, det är Lulle bakom kameran. Och idag tänkte vi inte spela in en Omegle-video, utan idag så ska vi faktiskt vad säger man? Ge oss ut på sjöss. Han och jag och Lulle ute på en kajak i februari månad. Kan det bli bättre? Och att fiska är perfekt. Nej, men jag är faktiskt rätt stressad. Alltså jag har försökt vlogga idag och igår, men det har inte gått så jävla bra, för jag har inte vetat vad vi ska göra. Eller jag har ju haft en idé, men det har bara gått, det har bara skitit i sig. Så nu är det här fan, nu kör vi bara. Jag och Lulle var och käkade till det. Vi ska handla spön, vi ska handla flytväst, vi ska handla paddel, sen ska vi fiska. Ja, precis. Och mina fiskespön som jag har, de ligger i båten. Alltså i min båt som är i Norrtälje på service, så att vi kan inte ta dem. Så vi måste åka till Biltema, köpa fiskespön, köpa paddlar, flytväst. Så nu kör vi. Let's fucking go. 1, 2, 3, 4. Fan, det här är ju... Är det fan Tjernobyls gamla antenner som sitter och strular, va? Lulle och hans jävla Tinder, alltså. Jämt, alltså. Ja, vad fan har vi det här då? Nej, det har vi här och kan lägga fyren. Ja. Här kan du ha, vet du. Och tala om Tinder, liken kan man lägga här. Vi ser vart vi har fiskespön då då. Ja, den här kan man ju fiska med. Det är ju bara att hugga ihjäl. Men det är inte riktigt det vi ska ha. Nej, ska vi se här. Det ska vi se. Du vill ju checka en ny bil. Ja, för fan. Här har vi en fyrhjulig stiftning Hot Wheel. Ja, för fan. Bowling, det lirade jag för fan gamla tider. De var ju såna här. Då ställde man ju upp dem här så här. Tjejen här. Ja. Jag har hittat för dig, David. Det här är ju storlek small. XL. Alltså, jag tycker fan ni... Om ni vill se mer sådana här konten, alltså. Fan, jag kommer slänga iväg en del slantar på det här, alltså. För en åktur i 2 timmar. Det fan, alltså, fan vad kul det här kommer bli. Fan, jag har aldrig testat fiska ifrån vår kajak eller kanot. Det är som finnat och klack. Nej, det är ju flytväst. Bra, vi ska vara. Undrar om det här får plats. Ja, men jag får ha min pallet. Släpp den där telefonen nu. Men sluta tindra nu. Ja, okej. Okay. Ja, men absolut. Testa stopp Jula. Checka fiskespann. Let's go! Woo. Här har vi ragga Johnny. Tjena Johnny! Här har vi. Vad ska vi ha? Jag tycker vi ska ha... Tjabba budget, skit tjabba de här. Sa du Lulle? Jag kan stå för fiskespöna om du käkar det. Om du bara luktar på det här så kommer du svimma. För de är impregnerade med någon konstig saft. Det kan inte vara värre om det slickar en jök. Yes, we are now in Jula, Sweden. How are you doing? Yes, we are here, Mekar Micke. How are you? Ja, för fan, det är jävla liv här, vet du. Oh, oh nej, yes, we're going here. Hej, hej. Men jag tänkte ju på det. Du kan ju sitta och mecka spöna medan vi kör bilen. För det är ju tidspress. För solen går ju ner ungefär vid 5 där någonstans. Och så har 2 paddlar i röven samtidigt. Ja, det är ju perfekt. Nej, men Lulle får sitta och mecka med lina. Eller med... Nej, men Lulle får sitta och mecka med fiskespöna. För att det är ju som sagt, det är ju vår nu.
Och alltså det blir mörkt. Jag får lösa när jag kommer hem. Jag kommer inte kunna dra upp det här med fingrarna. Inte chans. Det är ju såhär kattstrypare. Jag kan inte dra. Man, om en 40 minuter cirkulerar vi där runt som två. Sitter och paddlar där längst ankarna vet. Vi håller på mecka. Fiskespann, vi är redo. Och jag kommer ta med den här kameran. För att jag tänker inte ta med den jag håller i. För den... jag vill inte rippa liksom. Den kameran är plurrig. Men... vi håller på att get to work. Lulla håller på med fiskespöt. Fiskespanna. Och jag ska hålla på och fixa, ta bort lite minnen från den kameran och... fix lite ombyten och grejer, lite snacks och dricka och låsa upp kanoten. Käften nu och kör nu, fan, ja, vi har lite tidspress. Ja, men fan, du kan hålla, sitta och hålla på med Tinder, men jag får inte ens sitta och prata. Fortsätt det du sa nyss. Har varit med om det mesta, har hunnit med då DILF, 40-åring, 3 stycken, trekanter med bara killar, ska ha ett par imorgon och så ska jag vara med en tjej. Har varit med ganska många och testat nästan allt, så inte så mycket kvar att pröva. Men får gärna höra av dig om du vill. Jaha. Nej, vi kör motorsågen imorgon då. Ja! Men vi är klara nu. Nu ska vi bara gå ner och... jag är redo. Ja. Nu ska vi bara... packa ihop allt. Och sen ska jag ta den lilla kameran. Den är där inne förresten. Så. Let's go! Ja, jag bytt precis om. Vi är redo nu, Lulle. Ja, man blir jävla nojig när den där kärringen kommer. Ja. Det kan komma en båt och så här 10 meter simma in till bryggan och det är kallt som fan. Det kom en granne, en gammal tant som bor här. Hon sa att det är, om man ramlar i, alltså det är ju kallt alltså. Det är... Hon sa att hon, det kom en våg när hon skulle, och så kom det en våg och sen var hon var ju bara 10 meter från huset. Hon sa fan det var ju fan, hon tuppade innan snar för att det var så jävla kallt. Men vad fan säger du Johnny? Ska vi dra eller? Kör. Nu kommer jag filma min andra kamera så ni vet. Så yes. Jag vet inte hur ljudet är på den. För att, ni får se helt enkelt. Sådär då vet ni. Det är sten. Ha? Men lägg det så att man kan gå på där på bryggan. Ja, är vi redo då? Ja. Ja, jag vet inte fan hur det hörs. Men flytvästen på, det är fan viktigt. Nu kör vi. Bra Ville! Jag har sån jävla dålig känsla av det här alltså. Lulle, det räcker. Hitta balans. Alltså vet du hur rädd jag är? Alltså ramlar vi in nu, då är vi döda. Hur går det för Johnny? Ja, det går bra. Det är fan kallt. Men alltså vi har pallat över till andra sidan nu. Jag vet inte, där bak kom ifrån. Alltså ramlar vi i, alltså då... Fy fan. Ja, men vi ska i alla fall under den där bron där. Och sen ska vi fiska. Där vi gjorde i somras. Aj alla! Det är fint som fan. Men man vill fan inte ramla i oss. Palla nu Ronny! Vi ska under där. Under bron, ja. Det här kommer bli mycket spännande. Vi kommer inte komma upp. Jo, jag kommer inte under där med min båt. Så. Jo, jag lovar. Oh shit. Hej Braille! Lulle, är du galen? Nej. Är du galen? Det är flytväst på det där också. Jag gillar att vi sa innan, ingen lall alltså. Ingen lall, det första du gör, det är så att hålla på så här. Sen... Ska jag ta den eller? Där ligger den nu, flyter mig, brötta va? Åh, kallt! Då är det dags att börja kasta då mot vassen. Jag vet inte fan hur mycket jag kommer filma, för det är så jävla svårt att ta upp kameran varje gång jag ska filma, för det ligger en dragkedja i jackan. Men nu kör vi dem här, ja. Nu är det dags att fiska. Kom igen nu Ronny! Fint kast. Den där kommer ju vurpa om 10 alltså. Fan, har du fått napp? Ja, du fick en Supreme-mössa. Fan, bra jobbat! Alltså, man kommer ha sån jävla träningsverk imorgon alltså. Fy fan. I undervärmarna, ja. Va? I undervärmarna, ja. Ja, alltså fy
fan, det tar på kroppen och ro alltså. Fan, vi är inne i vassen. Hallå, visst att det ligger ett skepp som är drunknat precis här? Ja, du sitter säkert fast. Det är ett skepp som alltså har drunknat där borta. Ja, jag drar framåt då. Ja. Åh, nu satt den ena. Fiska upp skatten där då. Ja, men det är en båt där. Alltså, det ligger en drunknad båt. Ja, men jag hoppas inte jag har lagt mig i båten. Jo, men kolla nu. Vi går och kollar. Ja, den där. Nej, men du, akta så inte jag får den där i huvudet. Har jag fått napp eller vad? Ja, du har inte fått upp en fisk. Du har fått upp en gammal eka. Jag vet inte om ni ser det. Jävlar, jag har fått den. Fan, det försvann nu. Nej, här, kolla här. Här under. Jag vet inte om ni jag vet inte om ni ser. Har du? Ja. Jag vet inte om ni ser båten här. Åh, Lulle, vad gör du? Är du dum i huvudet? Åh, herregud. Ja, jag är redo att simma. Det här är ju en båt. Jag satt den i båten. Ja, fick upp en e. Kolla, nu ser ni. Lulle, är du väck? Ja, next fishing spot. Förra gick ju åt helvete. Ja, fan, du fick upp en eka. Nu ska du få upp en jätta. Ligger någon Viking Line här eller? Jag är jäddar, what the fuck? Han är kvar. Men jag måste varva upp här. Han är kvar. Han är kvar. Ja, men hur fan ska jag få upp han då? Men... Sitt din jävla kanot. Ja, men skicka hit han då. Hit. Ett kast, Lille. Ett kast in dit. Ja, det här vill inte jag se. Jävlar. Sprattlar då sista gången då? David, det är ingen tång. Nej, nu ska vi fånga Silja Lard, så det är lockbit. Ja, det var första jäddan för år då. Fan, första kastet sen vi kom hit. Kasta in dit, Lude. Skål! Ja, sådär då. Kom igen då. Fan, den är jävligt seg alltså. Det är lite syre nu då, det är kallt vatten som fan. Så. Ja. Fan vad sjukt, jag fick en gädda alltså. Det här luktar ju fint. Fan vad galet alltså. Du kan inte pissa i båt. Ja, sådär då. Fan, det var ändå lyckat, eller vad säger du? Ja, det var jävligt skönt. Det är jävligt kallt, men... Jävlar alltså, fan vad skönt. Åh, herregud vilken träningsverk man kommer ha imorgon. Jag kommer ha sån jävla träningsverk. Och du ska ut och dricka ikväll. Fattar du imorgon alltså, kommer jag. Nej, jag ska. Eller? Ja, vad händer nu då, Lulle? Nu är vi hemma. Vi är hemma. Vi har åkt kanot i 2 timmar. Vi har fiskat. Och nu ska vi dra till Sydpolen och bada. Nej, nu ska vi dra bada jag plötsligt. Alltså, jag är helt slut. Ja, det där har du alltså. Det får... Vi summerar ju vår dag kan jag säga. Det kommer ni märka. Ja, jag vet inte, jag ska försöka ladda GoPro. Jag vet inte om de funkar. Kör. All right, boys and girls. I alla fall, jag filmade inte på Sydpolen. Jag ber verkligen om ursäkt för det. Och herregud, jag är så jävla trött. Jag håller igång hela kvällen och natten. Alltså, efter vi var på Sydpolen så gick jag på bio. Lulle gick ut på klubben. Eller han jobbar ju på klubben, så det var därför. Och sen så... Ja, var vi ute och ströga lite och det hände lite grejer. Skitsamma, ni som följer mig på Instagram, ni vet. Och jag har en GOE ute på min Instagram just nu. Vill ni delta, helt upp till er. Och ja, jag ber om ursäkt om inte jag har lagt ut nu på 4 dagar. Det är för att jag har varit så jävla trött. Jag har inte pallat riktigt. Och nu är jag tillbaka igen. Jag hoppas ni är taggade. Och jag vet, snart kommer det komma riktigt fet content. Jag tror ni kanske har en liten aning om vad det är. Jag har varit jävligt på det förut. Skitsamma de här, ni får så jävla bra, så hörs vi nästa video. Glöm inte prenumerera, glöm inte gilla, för det som inte har gjort det. Ni får så jättebra, så hörs vi nästa video, ha det gött, tjoho!